tillsammans. Och välkomna tillbaka till en ny video med mig, Emma. Dagens video kommer att bli en jag säger era namn. Jag bad er att skriva ert namn under community-fliken på YouTube. Community-fliken. Och jag kommer att läsa upp era namn. Så jag hoppas att ni uppskattar den här videon. Vill ni ha en del 2, 1, 2, 1, 2, så får ni skriva ert namn igen under den här videon. Under den här videon, okej? Okay? Så, jag har skrivit ner alla namn på en liten papperslapp. En liten papperslapp. Så jag kommer att börja med första namnet på listan som är Nästa namn så är Liv.
Så hette typ alla Emma, Emilia, vad hade vi mer, Jessica, Linnea var ganska vanligt. För killar var det typ Jonas, Johan, Mattias. Sims, så minns jag att jag alltid hade liksom tjejen att heta Chloe, för jag gillar det namnet. Sen har vi en modig kille här också. Typiskt killnamn. Hugo. Så vackert namn, killnamn. Hugo. Hugo. I Finland, bland finlandssvenskar, så är inte Hugo så vanligt, tror jag. Jag tror det är mer i Sverige som Hugo är vanligt, men här hör man väldigt sällan om någon som heter Hugo. Hugo. Jag känner inte en enda Hugo. Nej. Hugo. Hej på dig, Hugo. Hej på dig, Hugo. Hugo.